Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Jag sitter faktiskt här och redigerar min förra video. Och det har gått några dagar sedan den videon. Carl kom ju hem då, som ni såg i slutet på den videon. Eller jag berättade ju det i slutet på videon. Och vi har haft ett par jättemysiga dagar. Över helgen och sådär. Men nu, som du kanske kan gissa, he's left the building again. Och ja, kul, men det känns faktiskt bättre nu. För att nu är det liksom att han inte ska vara borta i 30 miljoner år som sist. Utan det är hans vanliga rutin med att han kommer hem på torsdag. Det är måndag idag. Så att han kommer hem torsdag eftermiddag. Så att det känns faktiskt bra. Vi har haft jättemysigt och verkligen, jag har fått en rejäl boost i humöret och vi har haft det så mysigt, så att det känns faktiskt väldigt bra. Har dock blivit lite förkyld, för att han var lite förkyld, för att han stod ju ute och vaktade slottet i kylan. Så att ja, det är en liten förkylning, men det är lugnt. Ja, jag håller på att redigera den här videon, men jag tänkte att jag drog upp den här kameran för att alltså, jag gillar den här, alltså. Den är väldigt enkel att vlogga med. Och jag har väl varit lite omotiverad. Så att den här kameran gillar jag. För att den är bara så himla enkel att bara dra upp liksom. Man behöver inte mäcka så mycket med den. Häromdagen så var jag och några tjejer i Kalmar faktiskt. På julmarknad. Och alltså ni anar inte hur mysigt det var. Alltså det var så mysigt. Vi gick där och alltså kollade på hantverk och provsmakade massa grejer. Och jag har verkligen fått en sån här julfeeling att jag vill julpynta och såna här saker. Det har jag inte riktigt haft innan. Men jag har verkligen börjat uppskatta jul. Mm. Kul! Så jag ska ta och visa er vad som har hänt i lägenheten. Här har vi fått upp en julstjärna. Den hittade jag på Rusta med Carl igår. Och superfin är den. Nu vet jag inte hur bra det syns för att solen är här. Men ja, nu ser det lite. Den har lite så fina mönster. Den är typ beige-aktig. Beige, ljus, rosa. Sådär, så den är väldigt, väldigt fin. Sen ska ni få se. Så var vi på, ja, en butik här, jag vet inte vad den heter i Sverige, men just den här butiken, jag tror inte den finns någonstans. Men i alla fall, nu köpte jag lite så här små grejer. Vi har den här gulliga renen. Vi har också den här som är lite mindre. Jag köpte en sån här kotte som är alldeles glittrig. Jag vill liksom börja samla på mig lite julpynt och gör det som en liten tradition att man tar upp det. Den här är ju helt magisk. Den är också glittrig. En julgran. Sen. Tomtar har jag svårt för. Men den här, den är absolut godkänd. Alltså tänk när den står typ, ja, men bredvid kotten. Den har liksom kottkropp. Nej men alltså den är så söt. Så att den blev det. Och sen, alltså den här är ju makalöst fin. Alltså, jag dog. Den kommer passa in så bra hemma hos oss. Alltså ser ni, den är ju typ ljusrosa, beige. Det är en sån där nötknäppare. Jag vet inte, syns den bra? Så fin. Så att de här ska jag placera ut, men jag har inte kommit så långt. Sen här har vi en julstjärna. Nej, vad heter det? Julstake. Vad heter det? Adventsljusstake. Bra. Ja, så den har vi där. Sen så var vi på Mio igår också och kollade på en sån julstjärna med fot som vi tänkte ställa i sovrummet. Men den fanns inte inne just då, men jag beställde den, så att den kommer, jag kommer få ett sms i veckan att jag kan hämta den. Så det är ju prima ballerina. Kul va? Alltså jag ser så mycket fram emot att ställa ut de här grejerna. Jag måste bara tänka vart någonstans. Men det kan vi ju göra lite senare. Här har jag fått en julkalender från Eldorado. Nu ska jag fortsätta redigera lite.
är lunchdags och jag ska göra såna här makaroner, glutenfria, med köttbullar, ketchup, you know. Och jag kom på att jag visade inte er vad vi köpte, eller vad jag köpte på julmarknaden. De här, alltså supersöta, nu ska vi se, örhängena. Jag vet inte hur bra de ser ut, men de är så ljuslila änglar, så söta. Sen så köpte jag lite såna här godisgrejer. Här har vi olika karameller, vi har vanliga polka, vi har hallon, päron, smörkola, alltså helt magiskt goda. Sen dessa, skitgoda, tryfflar med päronkonjak, doppat i ljus choklad. Sen så köpte jag lite ölkorv och så till Carl, för det gillar han. Supermysigt. Kasper, kom här. Nej men alltså det var så mysigt och gå, okej nu är mitt vatten klart här. Nej men gå och smaka på ost och, ah, det var så mysigt. Märkte ni att jag inte varit på en ordentlig julmarknad innan eller? Min mat är done. Alltså jag fick något dryck igår och köpte med mig en massa festisar hem. Alltså de är så goda. Och Bachelorette, alltså. Ny avsnitt, jag kommer kolla igenom alla idag. Ordet patetisk tycker jag passar in ganska bra. Jag har tvättat mina såna här sminkrengöringspads som är återanvändbara. Så lägger jag dem bara i en sån här, ser ni hur många jag samlat på mig? Men ja, man lägger dem bara i en sån här tvättpåse. Skitenkelt. Behöver man inte köpa några bonuspads? Jag har inte haft bonuspads på flera månader nu. Jag funderar på vad jag ska sätta mina juldekorationer då. Men alltså den här nötknäpparen, den vill jag ju verkligen ha någonstans där den syns. Alltså typ här. Ja. Jo, men kolla. Alltså det ser verkligen ut som att de har dött med den här tavlan, men kolla, det är ju fint. Och alltså jag vill ju väldigt gärna ha de här här vid tema, för det är då de syns. Ni får stå där så länge. Det blev lite ändrad... Hjälp. Det blev lite ändrade planer, för att tanken var att jag skulle hjälpa min kompis med att spackla och måla i hennes förra lägenhet. Men det blev ändrade planen för det, för att hon behövde tydligen inte göra det, trots allt. Så att jag ska nu byta om för att åka till stallet istället. Alltså det är verkligen snart dags att dra fram, vad heter det? Överdragsbyxor. 'Cause it's cold. Jag kanske gör det. Mina överdragsbyxor. För då tar jag bara de här mina tights som jag har på mig. Mm. Det får bli dem. Här har vi täckbrallorna. De är faktiskt jättebra. För att man kan så här dra upp här. Så kan man ha ridstövlar under och så. Om man skulle vilja. Och så ser det så här lite grippaktigt. Ja, det är typ mocka. Men ja, bra fickor. Då blir det skolan för mig idag, min gamla vän. Lite frost eller vad det är på fönstret. Jag ska ställa den här bilen i garaget sen, efter stallet. Men just nu kan jag inte göra så mycket, för att jag kan inte se någonting. Jag behöver även åka och tanka. Så... Det var inte så mycket krut i denna.
Klockan är 7:50 faktiskt. Det drog ut på tiden när jag skulle tanka. För att jag märkte att jag inte hade med mitt tank, eller mitt, vad säger man, betalkort. Så då kunde jag inte åka till närmaste Prime. Så då behövde jag åka till Circle K som ligger 10 minuter bort. För att där har de så att man kan, att de skannar med en kamera som man, ja, som man kan betala i appen. Och sen när jag skulle därifrån så funkade inte trafikljusen. Så att då stod jag still här en evighet. Tills jag bestämde mig att ta en annan väg. Och ja, hela den här biten. Alltså jag blev verkligen läggad på nässpray precis. Roligt. Nu ska ni få se vad jag har inhandlat. Här är mitt paket. Med ett par ridbyxor. Ett par, vi har havreknäcke, glutenfritt, inte provat de här. Ost och baconkorv, finns inget godare. Glassbåtar, min stora kärlek i livet. Sallad. Julskinka, som jag har längtat. Potatisgratäng. Power King. Nässpray. Och två stycken såna här kycklingpannor. Jag har nämligen ett par Cavaliere Toscana ridbyxor som jag köpte begagnat på Hästnet. Ett par marinblå som jag älskar. Alltså de är så sköna. Det materialet är verkligen 10 av 10. Jag har inte några gråa. Så att då hittade jag ett par gråa. Åh, så snygga. Den här. Jag vet inte vad de här kostar nya, men de är nog runt 2000. Jag köpte dem för typ 800-900. För att ni kollade på den här videon. Hoppas ni tyckte att den var mysig. Nu ska jag hoppa i sängs och sova. Så hörs vi helt enkelt i nästa video. Hejdå!